De största sopsorna. Hålla. Jag filmar er nu, bara så att ni vet. Kolla vilka hål du har där. Men alltså det är fast jobbigt. Det är fast jobbigt. Vänta. Nu jävlar. Hur ska vi gå med böjda ben eller raka ben? Va? Båda. Ja, vadå båda? Du måste gå med båda. Både rak och böjda. Alltså det först. till så här. Nej, först rak. Hur ska vi gå då? Nej, gå. Aj, man får fett ont i händerna. Ska jag passgånga eller hur ska jag göra? Sån är det. Men kan ni förklara? Gå bara. Aj, jag får halsa mig. Vad ont det var. Nu åker jag för röven. Herregud vad mycket är händerna utan.